Jag vill berätta om hur allting var när vi var små. Men mamma och jag fick varann och vi blev två. Vi bodde långt ifrån varann, men så en dag så kom det några grabbar till ett hak i stan. Vi hade hört att de lirade så ingen förut. Alla blev som galna när de spelade hörde. Mamma och jag kom dit från varsitt håll. Sen hoppade vi detaljerna, det spelar ingen roll. Bagaren och Charlie B och Charlies bror. Varje lördag jag minns så var det här de stod. Bagaren och Charlie B och Charlies bror. När de lirade så shakade alla. Förklara, hur var det att åka polisbil? Jag vill inte. Spelade fel i sticket och då blev det... Jag gjorde det, jag tror att jag... Var det okej för den här gången, eller vad sa du? Blev det morgning eller vad blev det? Försökte nå henne på telefon. Jag fick hennes mamma på tråd. Hon sa mig att Ida snart kommer hem. Som någon annans fru. Och Ida, försök att förstå mitt sätt. Och den går från Odenplan. Sen så sitter jag och väntar till en hållplats där du brukar stiga på. Det pyser till när dörren öppnar sig. Jag börjar rodna när du går och sätter dig. Du är kurvig, du är yppig, du är drömmen att du kunde vara min tjej. Bussen är trång och färden är lång. Tänk om du en gång kunde höra min sång. För när du stiger in i bussen börjar pulsarna att slå. Du är vacker, du är ljuvlig, jag måste få ett svar. Jag vet du ska gå av slussen, men det måste bli vi två. Och bredvid mig finns platsen alltid kvar. Jag vet jag var dum, jag var svår när vi grälade igår. Så förlåt, varför måste du gå? Du vet att jag vill och jag ångrar mig så. Vi kan väl försöka igen om du kommer.